Kirurgen Paolo Macchiarini värvades till Karolinska institutet. Han blir känd för sina transplantationer av konstgjorda luftstrupar. Men 6 av 8 av hans patienter har avlidit. Och när forskningsartiklarna visade en positivare bild än sanningen så anmälde flera läkarkollegor Macchiarini för forskningsfusk till Karolinska institutets ledning. En extern utredare ansåg Macchiarini skyldig, medan KI friade honom. Men kritiken hårdnade ordentligt mot KI efter den uppmärksammade dokumentären i SVTs Dokument inifrån. Och i torsdags blev det klart att Macchiarini inte får förlängd anställning hos KI. I söndags blev det dessutom känt att sekreteraren för Nobelförsamlingen, som var en av dem som förespråkade en anställning av Macchiarini, avgår från sin post. Frågorna har varit många. Både vad som ska hända med Nobels anseende i världen och hur KI ska få tillbaka förtroendet. Ska ni få träffa Lars Leijonborg som är styrelseordförande vid Karolinska institutet som har utsett en extern person som ska leda en granskning av hela den här affären. God morgon, Lars. God morgon. Vi måste börja med frågan. Alltså, hur kunde det här hända? Ja, det är väl det alla frågar sig. Den här mannen, Macchiarini, han är uppenbarligen delvis oerhört duktig, men han är också har bedragardrag. Han har till exempel ljugit i sin CV när han fick det här tjänsten på Karolinska. Och att upptäcka det måste man ju göra, men det har man uppenbarligen gjort alldeles för sent. Jag bara tänkte på en sak. Man visste ju när man anställde honom att det fanns frågetecken kring honom. Ändå så anställde man honom. Hur kommer det sig? Ja, och på varje punkt så får jag nu motstridiga uppgifter. Det där säger man, men då säger de som anställde honom, ja visst, men det fanns ju också många som tillstyrkte och som sa att den där kritiken, visst har han samarbetssvårigheter, men det har alla starka, duktiga människor, så att, eller inte alla, men många, så det kan ni bortse ifrån. Så att, men det som, jag får ju inte lägga mig i forskningsfrågor, men det vi i styrelsen måste bedöma är ju om vi har förtroende för de som har fattat de här besluten, och på punkt efter punkt så står ord står mot ord, och det är därför vi nu har satt till en person som ska verkligen försöka ge oss ett bra underlag. Ja, vi kommer in på Sten Heckscher och hans gruppstack, men du sa att om vi har förtroende för dem som ska tillsätta det. Vad gäller just nu för ditt förtroende? Ja, då för är ju, varenda dag står det ju i tidningen att rektor måste sparkas och så, men jag tycker vi lever i ett rättssamhälle. Den här, vår rektor Anders Hamten har ju varit en mycket respekterad och omtyckt. Han valdes med massiv majoritet på universitetet, både från professorer och studenter. Men om han nu påstås att han är omdömeslös, det är klart att känner jag att då måste jag ha robusta bevis för det, och då tycker inte jag det räcker med en dokumentärfilm. Om vi tittar, blickar framåt lite grann. Ni går vidare med en extern granskning av det här, ledd av Sten Heckscher. Varför just han? Han är ju mycket respekterad. Han har haft varenda jobb i rättsväsendet. Han har varit president i kammarrätten och i högsta förvaltningsdomstolen och så vidare. Jag tror ingen tror att Sten Heckscher har något som helst intresse att dölja något, någon tystnadskultur som det talas om och sånt där. Men hur lång tid har han på sig? När kommer vi som ändå läser om den här historien att få svar? För det handlar ju om ett förtroende. Ja, helst skulle man ju vilja att det var klart imorgon. Men det är klart, det är tusentals sidor de behöver läsa in sig på. Massor med människor de behöver prata med. Men vi hoppas före sommaren. Men en sak som inte jag förstår, han är uppsagd nu. Ja. Men han är kvar till november. Ja, han avvecklas nu. Han ska inte göra något mer jobb. Han ska bara se till att hans forskargrupp så att säga avslutar det de håller på med. Men vi har sagt att han kan inte vara, eller vi, även det vill jag säga är ett beslut som rektor fattar, men rektor har bestämt att han inte längre får vara kvar, utan hans anställning ska inte förlängas. Just i detta nu, Lars, inför utredningen, vad anser du är KI:s status och hur spiller det här över på Nobelpriset? Det är många som ställer sig den frågan, eller det resonemanget? Ja, alltså, vi är skadeskjutna. Det är så otroligt viktigt att det här reds ut. Därför KI är ju på något sätt juvelen i kronan. I alla internationella rankingar är KI Sveriges bästa universitet. Så det här måste bara redas ut. Men det är också nu väldigt alarmistiska kommentarer. Jag tror i och för sig att vi kan rida ut detta och återställa förtroendet. Men det handlar ju just om att vi nu hanterar det här riktigt korrekt och bra.
Stort tack Lars Leijonborg som alltså har utsatt en extern person som ska granska hela affären med Paolo Macchiarini. Igår